Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till spelet Ghost of a Tale med mig, Pattan. Jag måste verkligen skynda mig nu för jag ser att jag har väldigt lite tid. Jag vill prata med Commandern. Jag vill fråga ut honom om lite olika saker och han kommer alldeles strax att springa ner till hamnen. Jag hoppas att jag hinner prata med honom innan. Jag hoppas att han har svar på min stora fråga. Och jag vill prata med Commandern. Öppna nu. Så. Bara hinner. Jag vill prata med Commandern för att jag har inte den blekaste om var jag ska hitta resten av kungadelarna. Vad vill du mig? Nej. Det är inga nya alternativ. Nej. Är det någonting jag kan göra för dig? Spela en sång för mig. Spela en sång? Någonting roande. Vad är roande? Jag spelar väl kanske någonting sen. Jag har inte tid att spela för dig. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Attans. Jag har ju uppdrag. Jag måste ju, för att kunna prata med den här skatan. Magpie. Skatan. Så jag behöver ha kungarustningen. Jag saknar. Och vad jag saknar nu igen? Det är ett tag sedan jag spelade in faktiskt. Det är... Ja, just det. Jag behöver ha hans... byxor, va? Nej, byxor har jag. Var det skor? Ja, någonting. Och så kungakronan. Kungakronan är kanske det viktigaste. Men... Ska jag måste gå och prata med Rollo? Jag kanske måste ge något slant så att jag kan få lite tips. Alltså jag känner att jag har kört fast. Jag har kört fast. Jag vet inte var någonstans. Alltså det finns ju någonstans att gå. Men alltså jag kan inte... jag kan inte klura ut det. Inte riktigt än. Så jag känner att jag får nog faktiskt rådfråga Rollo. Jag vill egentligen inte göra det. Men hörru, Rollo. Är det ett pussel jag behöver... Just det, sen behöver vi hitta tjuvtunikan också. Den finns ju här någonstans. Det är garanterat i slottet i ja, någonstans. Men ja, det får jag ta. Jag behöver inte fråga dig om det. Men jag behöver fråga någonting annat. Jag behöver hitta en på saker, kan hjälpa mig? Ja, leta efter rosor. Jag skulle försöka kunna fråga han om det. Men det tar sen. Nu ska jag säga, nyckeln till armor. Jag har ju hittat den redan. Guardsen, jag har hittat dem också. Nej, vad är mer då? Items are closing. Ja, givetvis. Varför såg jag inte den för? Jag behöver tjuvtunikan. Nej, men det struntar jag i. Jag behöver sätta ihop en kungakostym. Jag kan hjälpa dig med det. För sex pengar. Sex pengar. Okej, okay. Ja, alltså, det måste vara värt det. Det finns många nobla råttor som är begravda i katakomberna. Aha! Och Commandern, han har också kläder. Men jag vill hitta Commanderns kläder, tror jag. Oh, nice. Kan du göra min krona? Jag behöver guld. Jag behöver 7 guldnuggets. Guldnuggets, jag har ju guldnuggets. Jag har! Undrar med 7. Hur många har jag? Okej, hade jag det? Oh, wow, vi hade 16 stycken guldnuggets. Nice. All right, är det någonting jag inte behöver? Ja. Hur långt det tar att göra den här då? Jaha, okej, han har inte fått guldet än. Jag har guldet för kronan. Här, varsågod. Låt mig se. Kvaliteten är inte bra, men jag ska göra så gott jag kan. Okej. Ers majestät, ge mig 6 timmar och du kommer ha din krona. 6 timmar. Okej. Okay. Men... var det någonting annat? Ja, det var det. Nu ska jag säga. Nu ni ändå har faktiskt köpt lite ledtrådar av honom, då kan jag väl ändå fortsätta. Nu ska jag säga. Jag är nyfiken på någonting. Nej, inte det. Vad var det mer? Jag vill veta någonting mer. Ska jag fråga han var den här tjuv-outfiten är? 8 florins! Jag har 95 stycken. Varsågod. Visa mig. Jag har markerat lite platser på din karta som kan vara av intresse. Tack. Vad är det mer då?
Jag behöver hitta en par saker. Vad är det du letar efter? Rosor. För 4 florins, okej. Blommorna, de växer där det passar dem. Här, jag har ringat in lite ställen på din karta så att du kan hitta dem. Var det något annat? Nej, nu tror jag faktiskt att det får vara bra. Har jag några rosor här? Aha! Men, det är ju en tunika, eller en rustningsdel här. Ska den vara i tak? Precis här. Den är här. Har jag gått förbi den? Nej. Är den bakom där? Den kanske är där uppe. Nej, jag har ju varit där flera gånger. Det är otroligt pinsamt om tjuvtunikan ska vara där uppe. Alltså, tänk om den är där uppe. Då blir jag nästan lite gråtfärdig. För jag har ju varit här. Jag har varit här fler än en gång. Alltså, det finns ingenting här. Den där drawn, den är tom. Jag kan inte ta mig ut här. Nej. Alltså, det här är ju ologiskt. Det här är orimligt och ologiskt. Är det taket då? Nej. Ah, det kanske är nedanför. Det kanske är nedanför. Hur kan jag väl titta på andra kartor? Där. Quest. Nej, inte skill. Nej, inventory. Andra kartor. Books, där. Shore map. Nej, han kanske inte har ringat in någonting på de här. Nej. Okej, här då. Katakomberna. Oh, katakomberna måste ju springa till. Harbor. Aha! Där! Ser jag någonting nytt? Hur tar man dit? Oh, spännande, spännande. Och där var en blomma. Fast det var med en pil. Jail map. Aha! Det är... All right. Okej, okay, nu är jag med i matchen. Nu är jag med i matchen. Nu ska jag se, vad var det? Jag hade Catacomb Harbor. Nej, courtyard. Ska det finnas en blomma här? Det är precis här. Ska du seriöst vara en blomma här? Har jag lyckats missa en blomma? Har jag missat en blomma här inne? Du måste skoja med mig. Fast den pilen pekar neråt. Nej, det är den annan. Aha! Det kanske är här. Nej. Men jag är ju... För tusan. Ska den vara där uppe kanske? Kanske en blomma där uppe. Ah, nej, nu! Nu tänker jag inte lägga mer tid på det. Jag ska ner i katakomberna för att leta... För att leta efter... Det borde... Alltså, i och med att han sa att kungarna är begravda, då måste det vara så att om kungen... Eller kungarna... Ligger i gravar... Vilket de borde göra, så borde det finnas kläder där för mig. Så jag tänker att jag smiter ner och gör det först. Jag vill ju fixa den här kungakronan. Inte kungakronan, det måste jag vänta på. Jag tänker att medan jag väntar på kungakronan så springer jag ner och går och snokar lite grann här. Men här kan jag faktiskt ta och byta till lite mer bekväma kläder. Jag tänker att jag tar Red Ranger igen. Och när jag ändå håller på med Red Ranger så borde jag borde faktiskt springa ner och hämta tjuvtunika. Vänta, här! Här är det massa gravar. Oh, titta här. Här kan det vara någonting. Jag borde kunna använda min red mist kanske. Aha! Nej, det är bara nu. Den ska jag inte ha. Nej, fel knä. Red mist. Är det någonting här? Det borde finnas någonting här. Vad var det där? Nej, jag trodde det kommer röd rök därifrån. Vänta, det här också en... Aha! Kolla här! Remains, hur jag missar de här? Nej! Det är kungens strumpor! Men hur? Sluta bugga. Hur jag kunde missa de här förut? Jag har ju varit här och sökt. Eller har jag det? Ska jag ha missat allting? Eller missat den här? När jag var här och typ mer eller mindre hittat allting. Är på riktigt? Fasen! Men okej, okay, nu har jag hittat den. All right, då känner jag mig nöjd. Då medan Rollo håller på att bygga på min krona, då borde jag kunna åka ner här för att hämta tjuvtunikan. För med tjuvtunikan ska jag lura Gusto och Fetal.
Sen ska jag sjunga, jag ska väl sjunga en sång till för Fritell också. Hon skulle ju få det här, är det smart om jag har den här? Nu ska vi se, visst är det karta? Jag tror jag ska upp hitåt. Det känns som att jag ska hitåt. Jag är lite lur på för tittar man på var någonstans den är, det verkar som att det går under den här bron som där. Visst var det, det var en säng där. Det här måste jag vill inte chansa. Jag tror jag byter till de här grejerna, smiter förbi. Kan du säga mig någonting nu då? Vad kan jag göra färdig? Det är ingenting. Gå och läs dina dokument. Jag har inte tid med dig. Jag har verkligen inte tid med honom. Överhuvudtaget. Jag måste hitta det som ska hitta ska. Nu ska jag se här. Karta. Är det här? Men titta här. Här kan jag gå. Jag kan gå här. Kanske. Jag vet inte. Jag måste vara lite smidigare. Jag vill ha Red Ranger-grejerna. Så egentligen nu när man har ett helt set och hålla tunga rätt i mun. När man har ett helt set så borde man kunna trycka på en knapp för att få hela setet. Det här känns lovande. Det här känns lovande. Men titta, en liten kista. det här är ju tjuvtunika. Nu ska jag se hur en riktig tjuv ser ut. Mästertjuven. Där. Och där. Titta. En riktig mästertjuv. Spännande. Mycket, mycket spännande. Jag kanske inte borde springa runt. Så kan jag hoppa upp här också kanske? Hitta de mer grejer? Nej, det verkar inte så. Okej. Var försiktig nu. Inte hoppa ner. Vi kan hoppa ner här. Ajabaja. Whoop. All right. Jag har alltså fått. Nu är det bara kronan kvar. Och sen är det en massa svampar. Men det känns som att jag väntar med. Fetal ska sova. Det ska få henne att sova den tredje natten. Flowers for Mera. Jag ska springa och hämta. Trick, Gusto och Fetal. Det ska jag göra. Jag ska ta och lura dem. Nu när jag har de här grejerna så ska jag definitivt springa och lura dem. Jag borde ju också gå och hämta de här sista rosorna. Men det får jag ta sen. Jag har inte tid med det nu. Jag har så mycket annat som måste göras. Jag ska gå och lura de här små mössen. Så som de har lurat mig, tycker jag. All right. Och sen förhoppningsvis, då har det gått 6 timmar så jag kan hämta kronan. Och få min kunga outfit. Min kunga kostym. Så jag kan prata med skatan. Det ska bli väldigt intressant att se vad den har att säga. Bara den inte ätit upp mig. Fast han borde inte ätit upp mig. Han säger ju att han kommer bara prata med mig om jag är en kung. Så att jag känner att jag vill inte utmana ödet och gå och prata med honom nu. Och med risk för att bli uppäten. Det är väldigt onödigt. Extremt onödigt. Katakomnivå. Vi tänker inte gå in där. Jag kan gå in där sen. När jag har fått min fullständiga kungoutfit. Då ska jag gå in där. Jag kommer inte ihåg vilken som var den snabbaste vägen till jag tänkte säga kråka, men det är en skata. Vad är klockan? Bara det inte. Det har väl gått tre timmar ungefär. Jag borde då gå och... Eller jag ska. Gå och prata med Gaston Fetal som mästertjuven. Det här kommer bli spännande. Riktigt, riktigt spännande. Jag känner mig astaggad på det här. Riktigt taggad. Nu ska jag lura brallen av dem. Först måste jag bara gå hit och byta. Sådär. Nu ser jag ut precis som tjuven Toulon. Toulon. Kanske fransk. Jag vill inte springa när vakten står där. Nu kan jag springa. Nej men titta här. Här har vi tjuven Toulon. Toulon! Det bästa tjuven av alla! Vad gör du här? Jag söker efter de bästa tjuven i landet för att gå med i min grupp.
Åh, snälla, välj oss, välj oss. Tyst, du måste spela coolt. Snälla, fråga oss någonting. Nu ska jag se här. Berätta för mig de tre senaste sakerna som ni har stulit. Hur många år har ni varit aktiva? Vad har ni för... Hur bra är ni helt enkelt? Nej, jag vill veta vad ska jag göra en sång? Vi stal en näsduk från en vakt. Okej. Okay. Och vi tog smedens hammare. Jaså, kan jag se den? Nej, vi har den inte med oss just nu. Ja, det var synd. Någonting annat. Och vi stal en kikare. Åh, det är intressant. Vill du se den? Det är fatalt. Ta fram kikaren och visa den snabbt. Ja, givetvis. Och nu fick jag äntligen Silas hans kikare. Ni stal den här. Det är ju imponerande. Ah, snälla, behåll den. Åh, när får vi veta om vi får om vi är värdiga att gå med i din grupp? Ja, det är så småningom. Ska ni någonstans? Nej, ta det bara lugnt. Ingen stress. Vi har fler kriminella att träffa. Jag hoppas att det inte tar för lång tid. Eller too long. jag heter too long. Eller jag ser ut som too long. Nu ska jag se här. Ja, men jag tror att jag nöjer mig med att prata med dem sådär. Hon måste ju få sova så småningom också. Om jag springer in här. Vad behöver jag göra nu? Det har gått drygt en halvtimme. Vilket betyder då att jag ska ta och hämta lite rosor. Hur borde jag kunna göra? Jag ska säga där. Nej. Inventory. Nej. Clothes. Så. Sådär. Nu. Jag ska alltså springa till... Nu ska jag se här. Ja, alltså jag vet inte vart den där är. Så där är ju... Ska den vara där uppe alltså? Det måste vara där uppe. All right. Men det får vara. Jag springer förbi dig här. Vad gör du här? Ska jag säga här. Jag har redan förklarat. Jag är här på order av kaptenen. Vet du vad, Ranger? Jag ska flippa ett mynt. Så blir det hur... krona så får det gå. Ja, jag hade tur. Nice. Jag trodde att slå in i finkan som jag brukar göra. All right. Nu ska jag säga här. Jag ska alltså till apotekaren. Och ta den här vägen. Det där måste ju vara apotekarens... eller i närheten i alla fall av apotekarens grej. Hans skiffe. Det ska jag säga. Nähä, det var det inte alls det. Nej, det är ju Carol! Ah, det är närheten av Carol. Herregud, jag var helt säker. Här står jag och vad tror. När jag borde veta. Jag ska ju tillbaka. Jag ska ju prata med Carol. Men inte prata med Carol. Jag ska ju i närheten av där Carol är. Vad är klockan? 2 timmar kvar. All right. Ska försöka hinna med det här. Ska försöka hinna med så mycket som möjligt. Jag är taggad. Taggad 1000. Jag undrar var någonstans den är. För den är inte... Nej! Är det min cell? Nej! Är det där min cell? Zoink! Det där måste vara min cell. Eller? Det är ju min cell! Det är min gamla cell! Nej, men där, jag ser den ju! Jag kunde missa den. Okej, jag vet hur jag kunde missa den, för den var så högt uppe. Nice, nu är bara en kvar. En blomma kvar. En flower till Mera. Sen är jag färdig. Ska jag gå och prata? Jag kan ju gå och prata med Carol igen. Bara för att han ska ge mig lite pengar. Jag vill ha lite pengar.
Carold! Jag kommer nu. Nu här är kapten Powderkeg. Ah, kaptenen! Du har återvänt! Nej, jag fångar mer pengar av han. Ah, tusan. Nej, då struntar vi det. Ah, ja. Tusan. Jag trodde att jag skulle få mer pengar. Det fick jag inte. Så där, Red Ranger. Boop. Då ska jag se. Då har jag kikaren. Den måste jag ta till... Nej, jag tänker inte... Så. Jag tänker inte bli inkastad i finkan igen. Nej. Vart gick han då? Han gick bara dit. Okej. Okay. Då kan jag vänta här. Jag tänker inte bli inkastad i finkan. Så fort det kommer in så fisan. Alltså, den där brakskiten, den låter inte delikat. Och den ser inte delikat ut heller. Så, marsch iväg. Det är viktiga saker för mig att göra. Nu ska jag springa upp här och sen så ska jag ta och hitta den sista blomman. Sista rosen. För att det är typ en timme kvar, drygt, ungefär. Nästan. Den här vägen kan jag ta. Är det här inne kanske? Nej, det var det inte. Nu ska jag se. Det verkar ju som att på kartan här så visar den. Den visar ju uppåt. Och då borde jag ju faktiskt ta mig uppåt. Och då borde jag ta mig uppåt hit. Jag ska säga. Jag trodde pilen pekade åt höger, men den pekar faktiskt uppåt. Och den pekar fortfarande uppåt. Då måste betyda att den ska vara här någonstans. Men har jag lyckats missa den här också? Ibland är man lite för ouppmärksam. Upp. Stege. All right. Där är den ju! Jag ser den direkt! Jag ser den direkt! Hur kan jag missa den här? På riktigt. Alla rosor är kirrade. Nice. Vad är det jag kan göra nu då? Quest. Nu är det ju vänta på kungakronan. Och så har vi svamparna. Den tredje natten. Lost Squad. Det är ju de här vakterna. Men det känns som att... Den där borde kanske komma... När jag ska prata med skatan. Just det! Det är Spyglasset. Ska jag skicka tillbaka till Silas. Jag ska prata med han. Det kan jag göra. Det hinner jag göra innan smeden är klar. Ta den här vägen. Så där. Vad är klockan nu? Ja, det är inte riktigt. Inte riktigt. Tiden är inte riktigt inne. För att ta kronan från den fantastiska smeden Silas. Nej, Rolo heter han. Inte Silas. Silas är han ska besöka nu. All right. Jag följer efter dig, tror jag. Sen ska jag smita förbi dig. Som den lilla smygarmusen jag är. Wow. Han hade ingen aning om att det var jag som smög vidare. Åh, den är klar! Nice! Då ska jag bara prata med Silas. Är han här uppe, eller? Sitter han i sin säng, eller? Jag vet inte. Jo, där sitter han. Hör Silas! Ska prata med Tilo! Du är tillbaka, vad är fel? Vad är det fel? Nu ska vi se här. Det här kanske inte är så viktigt just nu, men... Vad är det, Tilo? Jag har din kikare. Ah! Hur kunde du ha den i din lilla påse? Hur fick den ens plats? Du ska se vad annat jag har i mina små påsar. Åh, Tilo, den här kikaren. Jag vet att det var du som tog den. Förlåt mig, men jag borde ha gjort det. Ah, strunta i det. Nu fortsätt nu. Okej. Okay. Aha. Jag vill inte veta mer om det just nu. Okej, okay, då är det alltså den här skatan. Då ska jag gå och prata med skatan då. Skatan! Nu ska jag se. Klockan är... Bara inte... Nej! Bara han inte går och lägger sig eller någonting sånt. Klockan 6. Nej! Jag vill inte. Det börjar bli mörkt. Och när det börjar bli mörkt då vill han gå och typ lägga sig eller någonting.
Är han kvar? Är han kvar? Oh, Jesus. Är han kvar? Ja, han är kvar, han är kvar. Ah, herregud. Han kanske går och lägger sig klockan 8. Skynda dig. Ja, var det något du ville? Ska vi se här. Hur går det med min krona? Kära smed. Här. Han bara, här. Varsågod, jag får din krona. Okej. Så att jag har fått alltså min krona. Vad tycker du om den? Den här kronan, den är alldeles utomordentligt utsökt vacker. Den är okej, eller hur? Du måste visa hela din kostym när du är klar. Du är en otrolig artist. Du kan verkligen det här med smideri. Spring iväg nu. Var det något annat jag kan hjälpa dig med? Nej, det är inte alls det. Nu ska jag ta på mig min kung-outfit. Se hur jag ser ut. Okej. Inventar ska jag ha. Kungakroda. Årskägg. Strumpor. Hans byxor. Och hans tunika. Det vill kolla! Så sjukt nice. Vilken liten kung! Jag måste nästan gå och prata med Rollo nu då. Nej men titta, ser inte du alldeles förträfflig ut? Om Mus någonsin behövde en kung så skulle den kunna göra... Så skulle kunna göra ett gott jobb. Nu ska jag säga, är det någonting annat? Nej. Nu har jag ju kung-outfiten. Och jag har faktiskt lite tid. Nej, jag har för lite tid. Jag måste springa ner. Jag måste skynda mig att springa till... Till skatan. Skatan! Skatan i gatan. Kom igen. Spring! Spring, lille mus! Spring, lille mus! Det går för långsamt. Okej, ner. Ner i katakomberna. All right. Men otroligt kul att ha fått tjuvkläderna. Undrar om det är någon fler jag skulle kunna prata med om jag har Toulons direkt. Det kan säkert finnas andra här som jag skulle kunna prata med också. När jag har de här grejerna. Nu ska vi tänka efter det här. Var någonstans... Jag vet att det finns en genväg som jag glömt bort. Jag får ta den här högra vägen. Vänstra vägen. Jag kan inte skilja på höger och vänster. Det här kanske blir bra. Det här blir bra. Här kan jag gå ner. Ah, nice. Stege ner. All right. Det här blir bra. Hej och hå. Jag kom på att jag inte har sparat. Det är väldigt dumt. Jag borde verkligen spara. Men det känns som att... Nu ska jag ta bort de här kläderna. För jag kan inte hoppa med dem. Jag tar på mig kungakläderna. Kungen kan hoppa. Och ska vi se här. Hopp. Och så har vi springknappen där. Och hopp! Ja. Yeah. Okej. Okay. Ah, vänta lite här. Rearm! Ja, jag kan återställa. Remains. Jag kan återställa... sätta upp fällan igen. Nice. Kom igen. Okej, vart är han? Vart är han då? Jag ser inte. Vart är skatan? Ah, där är han ju! Jag missade han. Men kan jag... Nej, kan jag öppna de här nu? Va? Vad tusan? Okej. Allihopa. Då ska jag göra det. Men prata med skatan, det måste vi göra i nästa avsnitt. Tyvärr! Jag vill så gärna göra det. Men jag känner att vi ska börja nästa del med att prata med skatan. Se vad skatan har att säga. Tror skatan att jag är en kung eller inte? Jag har ingen aning. Jag hoppas bara att det inte blir uppäten. Men vi tar det i nästa del. Jag vet, det är ett jättetaskigt att avsluta precis här. När det blir som mest intressant. När man ska prata med skatan här. Men sån är jag. Men tack så mycket för att du har tittat i alla fall. Glöm inte bort att lämna en tumme upp. Skriv en liten kommentar. Och om ni inte redan gör det så lägg en liten prenumeration här på kanalen. Med Stärstick. Så ses vi i nästa avsnitt. Och då ska vi prata med skatan. Jag lovar. Direkt. På en gång. Vi ses i en ny video. Det är jag som Pattan. Hej då!